Hallå hallå! Välkomna till Aktiesnack med Börsplus med mig Jocke Bornhold och Peter Benson heter jag. Hej Jocke! Hej! Och vi ska faktiskt prata om börsfall och eh, cannabisrus. Ja, börsras och cannabisrus. Så är det. Så är det. Vi kör! Det här spelar vi in torsdag morgon och börsen rasar ungefär 2 Varför gör den det Joakim Bornhold, sparekonom på Norden? Ja, det är bra. Det är inte mitt fel. Det är, <laughs> det är jänkarnas fel. Ja. Eh, nej, men så är det. Det börjar i USA mm. blivit alltmer stökigt. Eh, två orsaker tror jag. Mm. Räntan fortsätter att stiga mm. i USA. Den amerikanska långräntan. Ja, och helt plötsligt ja. börjar man nu... 3,2, 3,3. Just det. Och det här har vi pratat om länge att det är någon magisk gräns kring 3. Mm. Och det visar sig att det kanske är det. Eh, det stökar till det. Sen har vi Q3-rapporterna på väg in här nu. och Då blir det så här, hur bra är de egentligen? Och Det är klart att den amerikanska marknaden, där är det ju rätt många bolag med aggressiv värdering som ska leva upp till förväntningar. Och Jag tror att det stökar till det nu och då fick vi det här fallet i onsdag kväll. Spridde sig till Asien. Ja, det fortsätter ner här i Europa. Men eh, min känsla, helt ovetenskapligt, är att det inte varit så mycket vinstvarningar eh... Det har varit en del såklart. SCT och lite ja. annat. Men, men, men inte sådär. det har inte varit någon stört skur av vinstvarningar. Men det är kanske är en oro? Snarare en oro, tror jag. Ja. Eh, och jag håller med dig. Det här, och det här kvartalet borde ju vara jättebra. Mm. Egentligen. Mm. Eh, så vi får se om det nu blir så risigt då, som en del kanske är oroliga för. Mm. Men eh, det är nog det som ligger bakom det här raset. Mm. Jag. Just det. jag får lite 2007-vibbar. Ja. Då, då var ju konjunkturen superstark och värderingarna var... Liksom inte jättehöga sett på, jämfört med vinsterna som var höga då. Eh, och så började aktierna falla sakta, sakta, sakta. Så slut var det ner 20%. Ja. Och det var ändå så här, goda tider och allt var bra och sådär. Man mm. eh, får lite sådana vibbar. Mm. Och sen var ju det bara ett litet förspel till vad som komma skulle. Just det. Eh, vi kollade snabbt på det igår. Och Aktierna föll 20 ner till mars 2008 och sen så var de upp 20 kanske. Och sen kom det stora raset. Ja. Så att, lite 2007-feeling kanske. Men du, kanske. du, tror att det här med Italien och EMU, är det en stor grej att hålla koll på? Nej, jag, jag tror den känns mer som en kul sak att prata om. Ja, att skylla okay. på. Vad ja, ska skylla på när det är stökigt? Mer spaltutfyllnad. Ja. Just det. Eh, så vi får se. Mm. Eh, men, men Italien är alltid rörigt. Mm. Eh, och vi, vi får se om det spelar roll. I men det är ju ganska svettiga dagar så här, och Då kan mm. man undra... Has men... man hitta defensiva aktier mm. eller vad ska man leta efter? Och det tror jag inte riktigt på. Nej. Det var... Defensiva aktier? Då tänker du såhär, läkemedelsbolag ja. och... Cloetta och, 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 och Swedish Kloetta Match och klassiskt. Och, och det. Det är så här att när du och jag började med det här, då mm. var det starkare tror jag. Då... På 1900-talet? På 1900-talet, då var det en starkare ja. trend, eller trend. Det var en starkare korrelation i alla fall, tror jag, med de här defensiva. Mm. Det där har se ut lite. Sådana här dagar när de stora aktörerna bara säljer index mm. eller aktiemarknad och vill ur spelar inte så jättestor roll. Nej, just det. Så att jag vet inte. Jag tror man ska leta. Känner man att leta fynd såna här dagar kanske man ska passa på att hitta bland de som tar mycket stryk då. Mm, just det. För när man säljer av index så drabbas ju de här som inte är så likvida aktierna i indexen eh, ganska hårt ibland. Mm. Där kan man kika lite. Just det. Men det är cykliskt som faller ganska mycket. Ja, så är det ju nu. Men vad är det för aktier som faller nu? Är det bara cykliskt eller är det det här lite allt möjligt även defensivt? Nej, det är lite allt möjligt, men ja. det är bland annat så Volvo tar mycket stryk så att visst. Mm. Mm. Cykliskt. Just det. Men vi får se. Det är ju så. Är det nu så att vi är på toppen, ja då är ju de här estimaten, vi tycker PE för nästa mm. år ser helt okej okay ut. Mm. Ja, det är ju baserat på en väldigt stark marknad. Viker mm. den av, då, då blir det dyrt ganska fort. Mm. Men eh, och vad ska man vara mest orolig för tror du? Eller, eller så här. Det finns ju dels räntan som är liksom en egen grej här. Om den stiger jättemycket så kommer det pressa aktier. Men sen är ju konjunkturen en stor fråga. Ja. Men Om räntan stiger för att konjunkturen fortsätter vara urstark så... så Då finns... är det ju bra. Ja, det skulle kunna vara det. Ja. Absolut. Eh, hur ska man tänka där? Ah. Det är omöjligt att veta det. Mm. Det är det som är så svårt. Men det är just det, det är omöjligt att veta i princip. Mm. Och, och just nu känner sig som alla vet att konjunkturen är slut. Mm. Och, och det tror jag man ska ha med sig, att så behöver det ju inte vara. Det Nej. kan ju vara så att den här konjunkturen också fortsätter. Um, men då återstår ju att se. Mm. Men jag tror det är väldigt svårt. Det är det svåra. Jag tror många har positionerat sig för att den här konjunkturen ska vara slut ganska länge nu. Mm. Och det är kostsamt. Just det. Så, det, här, det här är spännande tider tycker jag. För att jag tror att ganska många investerare känner så här att ”Åh vad spännande, nu är det köpläge”. Och sen så är det jättemånga som känner ”Åh läskigt, nu måste jag sälja mer, ja. nu måste jag se mitt hus”. Ja, jag känner både och. <laughs> <laughs> ja. Nej men det är svårt. Det är det ju. Ja. Det är väldigt svårt. Ja. Och, och de här som är köpsugna, ska, ska, man, ska man köpa lite nu tycker du? Eller om man har resurser? Det är väl just det, har man resurser? Mm. Hur ser det ut på, på sin balansräkning? Det gäller ju att ha en risk mm. som man kan leva med. Häng kvar det, jag måste bara lägga in några på. <laughs> nu gäller det att ha en risk som man kan leva med. Ja, det pratar de om. Det. Det. Sova gott om natten-nivå mm. på risken. Jag mm. tror inte det är läge att dra upp mer i risk. Nej, nej. Det tror jag inte. Och omvänt då, om man är orolig efter de här dagarna av börsras, då ska man sälja lite redan? Fastän det är, ja. bär ju emot tycker jag. Men... Ja, det bär ju emot. Men vad ska man göra? Ja. <laughs> jag tror att... Är man orolig så man. Är man orolig så är man. Då får man ta den kostnaden. Ja. Och så får man helt enkelt se till att justera ner portföljen till en nivå som man mm. kan leva med. Mm. För att här är ju egentligen ingen jättestorm. Nej, nej. Men man ska vara förberedd på att den ja. kan komma. Ja. Men eh, om du skulle oddsätta, vad är sannolikheten att det här skulle kunna utvecklas till något åt 2008-hållet? Alltså att, att kurserna går ner med sig 30 procent? Är, är liksom, hur stor är sannolikheten för det? Den är ju omöjlig att säga. Ja. Men vi glömmer bort att aktiemarknaden gick ner 25% eh, när var det? 2015, 2016 mm. där någonstans. Ja, ja. Och det var nästan ingen som märkte av det. Nej, det är nu efterhand som man glömt det. Ja, de har glömt det, så att, ja. nej, det. Det händer till och från om vi skulle kunna hända nu också. Men det. jag har ingen aning. Är nej. det en på fem eller en på tio? Ja. Eller, eh, du är åtminstone ärlig Jocke. Det är ja, bara... det, är, det är alltid något. Ska vi runda av där? Vi rundar av där. Tack! Kör nu. <laughs> Ken Reeves, vilken kung. Då ska vi hoppa in i ett intressant bolag därför det har fått väldigt mycket uppmärksamhet trots sin storlek och det är Stenocare Och varför får det så mycket uppmärksamhet Peter? Därför att Stenocare verkar bli det första bolag som noteras i Europa som sysslar med cannabis. Ja. Och Det här har ju varit ett jättetema i Nordamerika. Mm. Först Kanada där det har varit mer, så att säga, mer lagligt och nu börjar det bli väldigt lagligt i många delstater, även i USA. Och, och det är ett här supertema på, på aktiemarknaden att vissa sådana här cannabisbolag får galna värderingar helt enkelt. Och inte helt okontroversiellt förstås. Nej. Jag tror jag har pratat om cannabisaktier mm. överallt det, ja. <laughs> under det här året. Ja. Det var en väldigt stark eh... Eh, starkt intresse i början av året Just eh, kring de här kanadensiska bolagen. Mm. Då, då märkte jag att när man pratar om det så är det förstås eh, Det väcker många känslor. Väcker många känslor. Ja, exakt. Och, och vissa, vissa har ju känslan om att det är väldigt eh, bra och kul. Alltså, det finns rätt många som av ideologiska skäl tycker att det här är kanon och sen finns det många som av hälsomässiga och moraliska och andra skäl tycker att det är fruktansvärt. Ja. Men, men det är det viktiga att veta med cannabisaktier tycker jag är att hela den här marknaden handlar om två olika spår. Dels är det medicinskt bruk och sen är det recreation, alltså något slags nöjes... Folk blir berusade helt enkelt. Och det är ju två helt olika spår. Och här som är ett lite danskt bolag, men som noterar sig via svenska Spotlight i Sverige och Danmark. De, de sysslar med medicinsk cannabis. Eller bruk. Ja. Så de har någon slags oljelösning. De har en stor delägare som heter Can Trust som är ett kanadensiskt cannabisbolag. Så de ska importera deras produkter och sälja till danska sjukvården. Och sen på sikt så ska de bygga upp egen produktion och egna produkter. Och det är då medicinskt, det medicinska benet. Men sen händer det jättemycket på rekreationella benet också i då USA till exempel. I den här branschen. Intresset för bolagen är enormt ja. eh, förstås. Och det kommer säkert vara ett stort intresse för det här bolaget också. Ja. Är det rimligt stort intresse för det här bolaget? Det är väldigt litet. Ja, Eller är det bara för hypen runt kring cannabisbranschen som gör att just Sten och ja, men, utan, utan att lägga någon som helst värdering kring liksom, kvaliteten på Sten och &ampampamp, för att det verkar vara ett liksom, välskött bolag. Och allt där, Men det är tre anställda, tidig fas, eh, man har ett, en, en, en deal då med sin kanadensiska eh, storägare om att importera. Så det, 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 det är ett litet bolag och, och, och eh, det, det, så hypen står inte i proportion till bolagets storlek överhuvudtaget. Det, börsvärdet kommer bara bli 100 miljoner kronor, så det är jättelitet. Ja. Uh, och, och Det är lite läskigt när vi sitter och pratar om det här, för att mm. vi bidrar ju på sitt sätt till uppmärksamheten och det ja. finns en risk att, att, att det här skenar iväg och blir helt fel. På, på aktiemarknaden. Sen. Så här gäller det att ha koll på värderingarna om man ska vara intresserad av att gå in i ja. det här bolaget. Ja, exakt. exakt. L, L. L, L. Bolagsvärderingar och dina egna värderingar. Kanske. Bra. Bra poäng, snyggt Jocke! Även, även, det, det, det är helt riktigt, men, men man kan väl lugnt utgå från att de enda som kommer intresserade sig för att köpa det här är de som vet vad de har sina värderingar och det är på den här då drogliberala sidan alternativt om man har väldigt starka känslor kring det här med smärtlindring. Ja. För det är ett stort tema, inte minst i USA så har man den här opiatkrisen att jättemånga mm. har börjat med opiater som smärtlindring och sen blivit missbrukare helt enkelt och det dör miljontals människor. Det är en fruktansvärd historia. Och, och, och det finns väl de som menar att smärtlindring med cannabis skulle kunna liksom på något sätt lindra opiatkrisen. Då. Okay. Jag har ingen aning. Men bolaget då? Kommer de tjäna pengar? Kommer de tjäna pengar? Eh, Nej, men det är, det är för tidigt i, att säga. Ur ett, ett investeringsperspektiv. Det är men intressant. Det, ja, men vi på Börsbörsen har tittat översiktligt på det och, och liksom, slutsatsen är ju så här att skulle man få några aktier i StenoCare så är det en jättebra grej. Så, att, så att det är någon slags tecknaråd. Ja. Men, men, men nu är teckningstiden slut och, och jag tror att det är en helt teoretisk fråga om man skulle kunna få några aktier. För att intresset är gigantiskt och det mesta är redan uppknutet med tekniska förbindelser. Så att, så att det var, Väldigt lite aktier som var så att säga lediga. Eh, eh, men, men bolaget som sagt, jag tror att det kommer dröja minst ett halvår innan vi ens kan liksom försöka jämka ihop börsvärdet med verksamheten. Ja. För nu är det en liten importrörelse som säljer till dansk sjukvård eh, och därifrån ska man bygga en egen produktion och, och göra det här större. Eh, så att, så att, om man tittar på det ett år igen så kommer man säkert se hur långt man kommit i sin verkliga verk verksamhet eh, respektive var börskursen står. Men en stor varningstriangel kanske för att det kommer att vara väldigt trångt i dörren både Absolut. in och ut ja. ur ja. det här bolaget. Exakt, här. exakt. Så risk för, lite risk för bubbla kanske? Ja, stor risk för bubbla skulle jag säga. Ja. Och, och somna, Somliga lockas av sånt, men, men är man lite... Då ska man ha det liksom väldigt noga på lotterikontot. Ja. Att det är trisslåtsnivå på den här investeringen om man skulle gå in i den. Okay. Men, det, men det är ändå kul tycker jag att, att jag har personligen inga, inga starka känslor kring det här med medicinsk cannabis. Jag tycker inte att det känns så kontroversiellt för mig i varje fall. Nej. Eh, snarare så, varför inte liksom? Jag menar trycker man i folk mer eller mindre heroin då och det har gjort i alla tider via opiater och, och den typen av smärtlindring så jag ser inte det kontroversiella att nu eh, testa eller testa. Nu börjar man med då cannabisbaserad smärtlindring. Jag ser inte det, liksom, den principiella grejen där. Yes. Men eh, har du några Nej, jag håller med. Jag är väldigt lika där. Jag, jag har heller inga principiella kring just det. Mm. Ehm, och jag är inte så insatt, ska man säga. Nej, ehm, nej. Om jag ska vara ärlig. Men det är ju spännande. Vi får se vad det tar vägen. Mm. Sten och jag heter mm. bolaget i alla fall. vi ser två ord om rekreationsbiten också? Ja, gör det. det. Det är ju det som ändå är så att säga, sätter fantasin i rörelse. Liksom. Kommer vi leva i en värld där, där eh, cannabisnyttjande blir lika vanligt som att ta en bärs? Mm. Och det, finns ju, det finns ju liksom... Är man i Kalifornien där jag var i påskas då känns det som att det kan bli så. Alltså. Mm. Och nu finns det de här stora globala tobaks och spritjättarna. De går in och tar en position, position här. Just det. Så att De ser ju en möjlighet att det här ska bli supermainstream. Mm. Eh, och det kan jag tycka är lite läskigt. Eh, men det är också ja, det är en fascinerande utveckling. Just det. Men det är något helt annat än Stenokar. Vi får se vad det tar vägen. Det får vi. Bolaget heter i alla fall Sten och är kommer till börsen ganska snart. Yes. Det här var ju aktiesnack med Börsplus och tyckte man att det här var otroligt spännande eller helt enkelt tyckte det var rätt dåligt och egentligen bara vill lära sig någonting på riktigt. Så kan man ju faktiskt fördjupa sig i de här bolagen och hur gör man då? Jo, alla de här bolagen har vi analyserat på ECD Börsplus och är faktiskt hundratals andra faktiskt tusen analyser har vi gjort sedan start och som prenumerant får man tillgång till det här. Om man eh, är Nordnet-kund så får man en bra rabatt. Då kan man gå in på nordnet.se så får man en bra rabatt. Är man Pride Banking-kund så får man en ännu bättre rabatt men då får man skicka ett mejl eller ringa till kundtjänst. Tycker ni det var kul eller mindre kul och ha kommentarer eller kanske ha några bolag ni vill vi plocka upp mm. så skriv ner i kommentarsfältet. Så beaktar vi det. men. Mm. ha det gott. Vi Tack. hörs.